Stockholm ikväll. Björn Ranelid möter Ulf Lundell. Rapport från en blind stad. Ulf Linde, jazzpionjär. Samt unika bilder från Carl i Tornehaves bortglömda 60-tal. Klart att Stockholm för mig är ju, har ju alltid varit det här, du vet att när jag bodde här inne till jag var 8 år och sen flyttade ut till Värmdö som var rena landsbygden då. När jag var 15-16 år började jag se ett rosa skimmer över granskogs horisonten. Så det, man sögs mig in hit igen till den här stan. När jag läser dina Stockholmsskildringar så vill jag säga, utan att överdriva och utan att vara inställsam, att det finns mycket där som är väl så stark som en Strindberg, och jag tar inte till när jag säger det. När jag betänker romanen Saknaden till exempel, så har du en väldigt stark ingång där med teet och Earl Grey och utsikten i Gamla stan i närheten av Skeppsbron och adressen Österlånggatan. Men när jag talar om detta med Strindberg och när jag talar om staden Stockholm, alltså, är det ett val som du gör mycket bestämt och distinkt redan från början? Var det ska utspela sig i huvudsak? Ja, men det där med att välja platser, det tror jag, Stockholm för mig är ju ett, det är ju inget fritt val, jag får säga. Det är ju en fängelse snarare. Det pendlar mellan ett fängelse och ett mysterium. Och i bästa fall en underbar scen som man skulle vilja befolka, och jag skulle vilja skriva en riktig kärleksroman på den här scenen någon gång, men det är nog inte nu. Men jag menar, när jag till exempel bodde uppe i fjällen, då rensas ju hela scenen från människor. Det blir alldeles rent, det är bara vissa figurer i landskapet. Men jag tycker ju att det finns många sorters Stockholm. Det finns ju framförallt två Stockholm, och det är alltså inflyttningarnas Stockholm, som jag egentligen tror. Jag tror egentligen, ibland tror jag att den här stan tillhör de som dras hit, flyttar hit. Medan vi som är födda här, vi ska nog härifrån, tror jag. För det här är vår småstad, och vi har en väldigt, jag vet inte, infödda Stockholm, men man kan nästan se på dem. De ser ut som gamla taxichaufförer, som lite inrökta, lite sorgsna, lite skrovliga så här, va. Nästan alla människor jag träffar som verkar ha väldigt roligt och engagerade i den här staden, de kommer inte härifrån, va. Kan man flytta in hit? Det är de som kan ta för sig den här stan. Vi sitter ju här länge. Jag tycker det här är som Lissabon för oss som är infödda här. Vi sitter bara och väntar på det här skeppet som ska ta oss härifrån. Va? Jag är övertygad om att du är mäktig, Ulf, att skriva en väldigt tuktad och djärv och sinnlig berättelse om Stockholm. Men jag är också övertygad om att när du fäller ut klaffarna till ditt barndomsbord, så har du också i de klaffarna ett hav, en vidd. Som man som icke-yrkesförfattare säkert aldrig ser. Alltså. Men en yrkesförfattare ser detta, hur dina klanger och dofter och pollen och dina kromosomer och genetiken i språket just följs av detta med att du har en lång blick som når långt bort mot horisont. Där du måste jag tror att det här har väldigt mycket att göra med denna flytt som gjordes när jag var 8 år. Vet att det finns en stad och det finns ett paradis där ute. Du vet, när jag bodde på Lundagatan, när jag var liten, då kunde man gå ner Ringvägen, och låg spårvagnstallar där. Kommer ner till korsningen Ringvägen Hornsgatan, kunde man se Hornsgatan rakt ner, och längst bort i fonden, där låg Skansen. Och det var alltså, jag minns det så väl att när jag var 4-5 år så var det paradiset, va. Min idé om paradiset var att man skulle gå på Skansen, på de här grusgångarna, och man skulle gå med mormor i handen, för mormor var mig väldigt kär, va. Så det var paradiset. Redan där fanns det tydligen alltså en konflikt mellan staden och landet, va? Eller naturen.
Och det där förstärktes när jag flyttade ut till Värmdö, för att allt det där ramlade in i mig, va? Hela det här djuren, naturen, fälten, öppenheterna och så vidare. Och sen har ju det utvecklats till att bli nästan en slags religiös historia, det här, va? Att staden är det människogjorda, människobyggda, det är illusionernas landskap, det är förvillelserna, det är icke-gud, medan naturen står för Gud, och där man kan söka de dimensionerna, renhet, stillhet, ta reda på sig själv, komma i kontakt med allt och så vidare. Och allting som jag har gjort har tydligen pulserat fram och tillbaks mellan de här två sakerna då. Och det där är ju en gammal tanke, att man ska lämna staden och gå ut i öknen för att kunna orka gå tillbaks till staden och så. Men det var ju alltså min far som började intressera mig för att läsa naturen. Jag tycker det är otroligt fantastiskt att det finns människor som inte vet, som talar om träd och fåglar, men inte vet vad det är för träd och fåglar. Hur kan man leva till ett liv på jorden utan att känna till det? Man kan allting om bilar och besikta bilar och annat, men det viktigaste vi har. Alltså. Ja, jag tycker det är fantastiskt märkligt. Alltså. För det är ju så viktigt för mig att känna till det där. Mm. Men... jag har sagt mig själv att jag ska inte skriva några mer böcker här i Stockholm, för jag börjar bli blind för staden, och jag dessutom så håller jag på vända liten sten. För ju mer jag skriver om det, ju större blir mysteriet. Det är det som är så eländigt, va? Du vet att jag är född här, jag har ju stort sett bott här i 46 år och alltså jag vet ju inte så mycket om min stad. Och jag vet inget om mitt land. Ju äldre blir jag, ju större blir mysteriet. Men okej, jag kan nog hålla med om att om jag skulle välja plats för att ta min maskin och sätta ner den någonstans och skriva. Jag tror att jag skulle kunna sätta ner den i stort sett var som helst. För att det är med den där maskinen som jag vidgar de här ytorna. Och sen så ser jag vad som finns där. Från Gamla stan och åker mot Kungsträdgården över Skeppsbron. Just det partiet när man tittar åt vänster blir mot vattnet, så ser man liksom Grand Hotel, och det ska vara mörkt och så lyser det så där trevligt liksom. Kanske att jag skulle få in någon bokstav på Grand Hotel där, eller se att det lyste liksom. Ungefär som om du skulle titta igenom ett sugrör. Ibland kan jag nästan få för mig så här, att jag liksom har någonstans älskat bilder så mycket för att jag skulle förlora bilden. Det där låter ju helt flummigt liksom, men jag kan känna så. Det finns en bild som jag tycker nästan bäst om, för att den symboliserar så mycket, och det är... jag bor ganska nära Västerbron, och så är det en sån där bild där jag liksom står och ser en väldigt, väldigt röd-orange solen som sänker sig bakom gallret på väst. Men jag ser liksom gallret som en siluett så där, väldigt skarpt mot en helt bar himmel.
Och det finns ingenting annat. Det är bara det här gallret, den här skarpa röda himlen. Och sen det konstiga är att jag minns det som att det går så långsamt också. Så kommer en HD glidande från vänster till höger sida med ett par som åker så här genom mitt stilleben. De åker så långsamt, fast det gjorde de nog inte. Så åker de så här genom det där. Och det är så jäkla snyggt. Jag har haft ständiga inflammationer på ögonen under hela min uppväxt. Och sen så hösten 92 så kan man väl säga att det gick liksom till någon slags vändpunkt. Att då pallade inte systemet längre. Det bara föll ihop, va? Du, om jag gör så här nu. Och ska beskriva vad jag ser med det blinda ögat. Vilken färg det är. Det gör jag som det inte är någonting. För det är ju samma, jag är ju blind förutom... Då är det... Det är så jävla svårt, man kan inte säga att det är svart. Det är bara... Det är ingenting. Det är så jävla hemskt. Det är liksom inte riktigt svart, fast snarare svart än någonting annat. Om man sitter i en taxi på kvällen, då ser jag taxameterna. Jag tycker om Stockholm, men inte jämt. Det är ungefär som en partner liksom. Man kan ju tycka väldigt mycket om den här partnern, men man kan ju bli jävligt irriterad ibland och tycka att det är lite tjatigt och sådär. Men man vet vad man har. Jag har kunnat i alla fall uppfatta det här glittret mot vattenytan fortfarande. Om jag sitter och tittar så här länge och så kanske jag får in, så plötsligt så gnistrar det till så där. En vattenbild som jag tycker väldigt mycket om och som jag tänker väldigt mycket på fortfarande ofta, det är det här som händer när man dyker på grunt vatten när det är sandbotten och så ligger solen på ytan. Jag vet inte liksom riktigt vad det är som händer, men när man dyker under ytan så bildas det liksom ett mönster på sandbotten av som en mosaikmönster som är som liksom, vet du, liksom det ramas in av starkt ljus och så skuggor och så bildar det som en mosaik. Och just det där vet jag att jag har liksom ofta legat på, liksom typ sista dagen på sommaren och legat liksom under vattenytan och tittat på det där mönstret och vill liksom inte släppa taget liksom. Jag blir ju beroende av andra människors tolkningar av världen. Det finns några få personer i min närhet som jag har som liksom världstolkar åt mig. Mitt Stockholm ser ju ut ungefär som det gjorde för 2,5 år sedan. Och det kommer nog att... Jag vet inte. Mina vänner kommer ju inte att bli, om inte jag jätteofta sitter och känner dem. Folk kommer se ut som när de var 30 för mig. Säkert tills vi coola vippen liksom allihopa. För jag kommer ju minnas folk så som de såg ut precis innan jag förlorade synen. Och förhoppningsvis mig själv också.
Dagmarstickorna, dagmarstickorna är i alla fall bäst. Är i alla fall bäst. Är i alla fall bäst. Stockholmsstickorna. Jag har själv varit mycket Stockholmsintresserad ända från barndomen. Vilket kanske nu beror på att jag var född på Stureplan. Och bodde där ända till första tonåren. Och Stureplan var då och är även nu en central punkt i Stockholm. Ja, fan vad kul att se dig. Intresset för Stockholm och intresset för böcker har hon förenat. Margot Höjring, en av många okända kulturdamer, är bokförläggare och ger ut en serie Stockholmiana. 1963 kommer första boken med titeln Innan gaslågan slocknade, som handlar om stadsdelen Östermalm. Författaren är Margot Höjrings systerson, Per Westberg. 3 år innan 1960 så köpte min man och jag en bokhandel på Storgatan som fortfarande ligger där. Den heter nu och hette även då Billbergs bokhandel. Och vi funderade lite över hur man skulle göra reklam för bokhandeln så den blev känd. Och kom så småningom fram till att det vore roligt att be någon Stockholmsförfattare skriva någon liten tunn skrift om Östermalm eftersom bokhandeln ligger på Storgatan. Ja, det har blivit 32 böcker. Ja. Och nu är du ensam som ger ut dem. Ja, min man dog för 10 år sedan och jag fortsätter nu med att ge ut en bok om året. Jag tycker att det är en lagom sysselsättning såsom pensionär. Hur skulle du vilja beskriva Stockholmiana-serien? Vad innehåller den för böcker? Ja, den innehåller ju praktiskt taget endast böcker om Stockholm eller ett par böcker om Stockholms skärgård. Eller man kan kalla det utkanten av Stockholm i så fall. I början så kontaktade vi nog författarna. Sen när vi blev något mer kända så kunde det väl hända att det kom författare och hade idéer och kom till oss och frågade om de inte fick skriva om det och det och om vi ville publicera det. Och vi har aldrig haft svårighet att hitta, varken att ha idéer eller att hitta författare som skulle vilja förverkliga dem. Där kan vi vara bra. Hans Eklund är en av författarna de kontaktar. Han skriver en bok om konstnären Erik Wessel Fogstedt, vars huvudmotiv var Stockholms innerstad. Han fascinerades av det snabba, korta. Stadslivet stannar upp för ett ögonblick. Nostalgiskt fin läsning. Och även att se hans teckningar och grafiska illustrationer är mycket roligt. Det handlar från 1930 till 1970-talet Stockholm. Hans Ullberg, en annan författare i Stockholmiana-serien, skriver om Djurgårdsteatern som låg nedanför Skansenberget. Idag bortglömd men en gång älskad sommarteater. Det blev en vacker bok med ett fint omslag av en av de byggnader som Djurgårdsteatern brann nämligen ner flera gånger. Det här är andra byggnaden som finns på omslaget. Och den sista
byggnaden brann ner 1929. Och många som finns i livet idag borde komma ihåg den sista byggnaden i alla fall. Du låter författare berätta om staden och ge deras bild av Stockholm. Vad är din bild av Stockholm? Jag tycker Stockholm är en utomordentligt vacker stad. Ja, det är väl vattnet som gör Stockholm så fint. Och sen har vi ju mycket, många grönområden. Humlegården som var min barndomspark. Där jag både åkte kälke och lekte under vår och sommar. Och att Stockholm ska förändras, det tycker jag nog i alla fall. Man får inte vara allt för nostalgisk och tycka att bara att det gamla var bra. Isolation, skuld och rädsla tycker jag verkar vara människans absolut värsta fiender. Så jag tror att jag börjar undersöka en frihet som går ut på att man ska kunna umgås med andra människor. Ja, men... Det är en ny sida. Det är en ny sida som jag i 46 års ålder börjar fundera på. Kanske man kan umgås med människor. Ja, för kanske inte andra människor bara i helvetet. Kanske man är tvungen att inse att ja, man kanske till och med kan få ut någonting av sällskapet. För jag har levt oerhört isolerat i många år och väl till min häpnad upptäckt att det var inte så nyttigt att göra det. Nej. Det är farligt alltså. Det är en väldigt farlig plats att vara på för man tappar nästan. Jag kan lätt förstå hur lasermän och andra börjar bete sig för där löses sånt, allting sånt löses upp i isolationen. Och det har väl att göra med att man helt enkelt är ju byggd av andra människor. Man är byggd av alla impulser man har fått. Och när man tar bort det så blir man ganska farlig alltså för sig själv och till och med för andra. Jag tror du har saknat detta så att du kan gå ut i en mänskligt sammanhang och ta risken att få den friheten och säga till människor, ja, låt mig nu få vara fred i förhållande till det jag har gjort. Dra ner mig från löpsidan, va? Ta bort den här jävla tuben med svärta som ni har tryckt ut som ett smalt sorgband till oss var. Det går ju inte. Nej, men tror du inte också att man, jag menar att det går alltså. Med det mod man kan visa så kan det gå genom att man är inbiten och bestämmer sig för att jag bryr mig inte smack om detta. Jag bryr mig inte dugga om detta. Jag tror faktiskt inte att det går. Jag tror att det är så här att när man slår igenom eller debuterar eller på något sätt då tar man alltså plats i en saga tror jag och den rollen man får i den här saga. Jag tror att till exempel mitt genombrott 76 med Jack, det handlade om att det fanns en roll ledig. Och man gick och letade efter vem som skulle ta den här rollen. Och jag råkade komma med den här tjocka boken och fick ta den rollen. Och jag tror att jag får spela den livet ut alltså. Jo, i alla fall i det här landet. Jag tror inte det går att ändra så mycket på det där. Men när du talar om tryggheten och hitta den där relationstryggheten som jag nästan kan tänka mig att det handlar om, den har jag saknat väldigt mycket. Ja, visst. Jag har varit inne på tankegången att det där går inte. Va? Det är som Ivar Lo sa att författare inte kan vara gifta och ska passa sig för att skaffa barn och allting sånt. Tänk mycket på det han har sagt. Men ibland känner jag att okej, jag är författare, då ska jag offra mitt liv och läm för det. För det är inget annat jag kan göra här, egentligen. Jag är en upptäcktsresande i det här livet. Jag bryr mig inte om Ivar Lo har sagt det, för jag menar att Ivar Lo i det fallet ljuger och flyr. Ja, det... Och det har något att göra. Man får råka ha fru och barn och det fungerar. Nej, men jag tror att han flyr också genom att han inte tar den risken att utsätta sig för vad det innebär att jämka på sin egoism. Alltså. Mm. Och sin suveränitet i förhållande till vad världen och verkligheten är. Jag tror att en del av din möjliga storhet som författare just är att du är i helvetet i den betydelsen
huset. Du har ett ofusta fyra barn och var du kan till och med vara en tre av dem nu. Jag har också fyra barn. Och jag menar att det är en del av den djävulska utsättning man har som författare. Och att detta ska man vända och vrida och konvertera till en styrka. Istället för att tala om som... Nej, men jag håller med om det. Bara det att det är väldigt svårt att få det att fungera. För gör man sin värld... Min värld är den diktade världen. Jag har alltid upplevt det med att leva i familjer så här som att jag är en förrädare, en spion. Jag suger i mig allting runt omkring mig och vi behöver använda det. Min värld är diktad. Jag kan alltid förstå vilken kvinna till exempel som ska kunna stå ut med en sån människa. För första är det ju bigami, för andra är det en förrädare ute och går. Alltså. Jag har högsta förståelse för att kvinnor inte pallar med att leva med en sån människa. Samtidigt får jag säga liksom att till exempel när de dammade på mig på tre sidor 91 i Expressen, det var ju fantastiskt intressant alltså, hur de väckte ut ens... Fylla över tre sidor och smuggla in en kamera och tog snaskiga bilder och sånt. Men samtidigt, precis när det hände så kände jag liksom, det här stället har jag aldrig varit på i hela mitt liv. Alltså, det här är faktiskt, det här är den andliga slummens område. Här är det intressant att vara. Va? Hur fan har jag hamnat här? Underbart, märkligt och så vidare. Och eftersom jag är författare så kunde jag ju se liksom att här finns ju faktiskt saker att hämta. Va? Men det satte mig också i en annan situation, en fantastisk prövning. Va? Mm. Det vill säga, vem är det som ska bestämma om en människa är down and out eller inte down and out? För jag var ju inte det när jag var inne i det. Nej. Det som retade mig mest, det var liksom inte att de gjorde det där eller att de... eller att Lagerkrans, alltså vad heter han, David Lagerkrans gjorde den där intervjun till exempel. Utan det som faktiskt retade mig mest, det var de som började kritisera Lagerkrans. För att han hade gett sig på, som de tyckte, en fullständigt hjälplös människa, vilket inte jag alls upplevde med sån. Nej. Så för mig blev det där en övning i hur man överlever i den så kallade förnedringen. Va? För att jag bestämmer för att det är jag själv som bestämmer vad som är förnedring och inte förbannad med det här samhället. Va? Så det går ju att hämta stolthet ur det där också. Men jag visst har jag varit plågad av allt det här liksom, genom alla år. Saken är den att jag har ju blivit en väldigt skygg och isolerad människa av dessa 20 års bombardemang. Mm. Så det är inte så konstigt att det ständigt att den här stan, att jag hatar den här stan så mycket ibland. Och jag vill ju härifrån. Jag vill ju bo i ett land där jag är anonym. Jag söker ju motstånd naturligtvis i mitt liv. Så att, ja, jag lär väl bara fortsätta göra det jag ska göra. Med ödmjukhet, tror jag. Den ödmjukhet som jag tror är nödvändig för att jag ska kunna göra det. Men jag har faktiskt inte någon riktig kläm på vad vi pratar om nu. Ja, det är detta med att vända de här jävuska, den här klappjakten alltså. Jo, men de här, det där har jag alltså, som jag sa förut, jag har någonstans lärt mig att ta nacksving på det där med en gång. Va? Jag har inget emot en god fight, men du har naturligtvis rätt i att världen, den som vi drömde om en gång via media, att det skulle bli den globala byn och det skulle göra föra människor närmare till varandra. Det är bara det att den här globala byn är nu så genomsyrad av barbari så att ibland undrar man ju om det är människans egentliga ansikte. Om det börjar bli trångt på jorden, om det är krig för tidsfördrivets skull. För att vi är less, för att vi har tråkigt, för att allting börjar komma på plats, för att det inte finns några imperialistiska äventyr att ta till längre. Det finns inget Indien att lägga under sig, det finns inget Afrika att ta hand om. Vad fan ska vi göra? Åka till Venus? Nej, jag tror att det är ett motstånd mot barbariet. Det är nog vad man kan ägna sig åt, men... Människan är en mycket besynlig varelse. Alltså, vad finns kärleken, börjar man fråga sig snart. Och vad ska den vara bra för? Var ska den hamna? Var ska den göra någon nytta någonstans? Hur ska man uppfostra sina barn när det inte finns någon idé om hur ett samhälle ska se ut? Hur ska man då kunna göra det?
Men jag säger som du säger att etik måste visas. Det hjälper inte att skriva 50 gånger på tavlan man är god. Du måste vara där och visa dig i förhållande till dina barn. I förhållande till ditt verkliga liv i relation till medmänniskorna. Och nu är det upp till dig själv att bestämma dig för om du ska än en gång välja trotset eller du ska välja att isolera dig. Nej, men vadå, jag kan väl bara säga att det har väl varit en kamp hela tiden och det kommer väl att vara en kamp fortsättning också. Hur den kommer se ut och vad det kommer leda till, det vet jag inte riktigt. Jag tänker på Kurosawa och hans idéer om att man kanske kan skriva någonting bra eller göra en bra film när man är framåt 75-80 år. Enastående, man kan åstadkomma det efter alla år, att man gör en slags... ett verk som innehåller någon slags genomtänkt ödmjukhet som rimmar med alltet. Då ska jag dö lugn, tror jag. Men till dess ska jag gärna slåss. Gott, det är bra. Det tackar jag dig för. All right. Tack. Tack. Det var, som du sa, något helt nytt i genren. Det är natt i en hård stad. Det är natt i en hård stad. Det är natt i en hård stad. Och det blir aldrig morgon nå mer. Kalla sover alla husen. Hård stad. Ensam går jag här och är frusen. Hård stad. Vem hör ekot av mina tomma steg? Och vem undrar vart jag är på väg? Hård stad. Hård stad. Det är natt i en hård stad. Det är natt i en hård stad. Det är natt i en hård stad. Och det blir aldrig morgon nå mer. Nå mer. Jag hör fartyg dunka på strömmen. Hård stad. Ambulanssirener i drömmen. Hård stad. Fjärran toner från en febertrumpet. Någon bröt sig ur sin ensamhet. Hård stad. Hård stad. Det är natt i en hård stad. Det är natt i en hård stad. Det är natt i en hård stad. Och det blir aldrig morgon nå mer. Ljus från en bil blända mig en minut. Hård stad. Den flydde ur stan på en väg utan slut. Hård stad. I en dröm bländad av bilens ljus värmdes jag av hela världens brus. Min stad. Vår stad. Det hände en natt i en hård stad. Jag kände en natt i en hård stad. Det kunde ha varit vår stad. Men det blir aldrig morgon nå mer. Nå mer. Finns det något nyttigare än konst? Det kom ett fax häromdagen till Stockholm till er som vill finnas på kulturbarrikaderna, stod det. Man bjöd in oss till söderförorten Hallunda. Timotejvägen 3-7. Där ska det, enligt vårt fax, bli Europas konsttätaste bostadsområde 1998. Men redan nu är konstspridningen i full gång. Hallunda byggdes i slutet av 60-talet strax söder Stockholm. Det är ett så kallat miljonprogram från rekordåren. Här bor 7000 människor och så här ser det ut. Då och då en människa som går förbi. Sådana här husgavlar ska det bli. 96 stycken är 240 kvadratmeter. 19 456 000 kronor kostar kalaset
Och bland annat ska 20 arbetslösa konstnärer från Kulturarbetarförmedlingen anlitas. Men även konstnärer som redan har jobb, säger vårt fax. Den första husgaveln är målad av Susanne Gillhög. Ser så där lagom somrigt exotisk ut. Lite Matisse kanske. En och annan människa stannar och tittar på detta som ska göra monotonin i Hallunda invid E4 lite lättare att tas med. Konstnärlig utsmyckning. Jag kommer osökt att tänka på en text av Per Rådström. Lyckomossen och Hallunda. Kanske inte så mycket att förfasa sig över. Kanske är det detta de som bor i Hallunda drömt om sedan inflyttningen 68. Det tror de i alla fall på HSB. Finns det, som sagt, något nyttigare än konst och konstspridare? Jazzmusik för min generation, det var ju naturligtvis oupplösligt förbundet med Nalen, det legendariska stället vid Regeringsgatan. Topsy Lindblom som drev stället har blivit en legend. Vi kom ju verkligen från alla tänkbara olika håll. Och det enda som förenade oss var ju den här musiken. Det var aldrig tal om att någon skulle vara finare eller för mer än någon annan. Det var ljuvlig sammanhållning. Spelar man någorlunda bra var det det enda som krävdes. Boy, oh boy, what a girl I've met. Leave me, fella, she's gonna be my pet. She has blue eyes, even walks like Betty Grable. She's very nice and she is able teaching me. Man fick ju träffa amerikanska musiker som kom dit och gästspelade. Och då var det en sak som förvånade rätt många av oss, tror jag. Vi hade ju läst i böckerna att jazzmusik var improviserad musik. Men många av de här amerikanska essen, de spelade kväll efter kväll samma solo. Bland annat var det en vibrafonist som hette Tyree Glenn. Tyree Glenn, han spelade Body and Soul. Första gången så tyckte man att det var fantastiskt fin improvisation. Tills man hade hört det 30:e gången, det var precis samma sak. Så man förstod att det där med jazzmusik kunde nog vara repeterat. Och då försökte vi ju själva också spela lite mer disciplinerat, och det kanske var nyttigt. Mm.
som för min del åtminstone blev anledningen till att jag slutade med att spela jazz överhuvudtaget. Det var den narkotika som kom in början av 50-talet. Det är en miljö som på sitt sätt tror jag nog var nästan lika betydelsefull som Nalen. Så var det här kaféet Flamman på Vattugatan. Det ägdes av någon man som hette Israelsson som hade förbindelse med folk som flög på Amerika och tog hem skivor som han kunde spela på sitt kafé. Och där fick hela vår generation för första gången höra Parker. Det var en musik som man aldrig kunde drömma om att den skulle finnas överhuvudtaget. Spelade snabbt, fort med en formidabel teknik. Det kan ju vara svårt för oss idag att förstå hur glest det var mellan jazzupplevelserna. Så lite skivor det fanns. Under hela kriget så hade det ju inte gått att köpa jazzskivor nästan. Det kom ut någon i månaden och då fick man för att skaffa en lämna två gamla skivor för att det fanns ingen shellac. Och det gjorde att en originalinspelning av Armstrong eller Goodman eller någonting sånt där som man hade kvar sedan före kriget, det var en slags relik. Så kom alltså freden och det började läcka in skivor. Och i den där skivimporten var naturligtvis det som i hög grad gjorde att svensk jazzmusik blev så pass vital i den där tiden. Och inte minst Israelssons Flamman. Det var där man träffade allihopa. Det var där jag träffade första gången Åke Hasselgård, Arne Domnerus. Allihopa, de satt där och hängde. Och det var ändlösa palavrar för och mot Parker en tid, tills alla insåg Parkers storhet. Det var också en grotesk storbandsjazz, jag kommer ihåg. Det fanns en skiva, Woody Hermans orkester, som hette Caledonia, där folk bara skrek och det var ett himla liv. Det var någonting annat än Tor Erlings dansanta, kultiverade musik som man hade hört på Skansen. Det var någonting nytt och farligt i luften. När det var som roligast på Nalen så var det nog en av de roligaste dagar i mitt liv. Hej Stockholm. Följ med mig bort från detta. Köket med korsord och mänsrosor, vaxduk och det vita kaklet där vi ristat våra namn till skugga. Här som vi har haltat, hostat slem
och husdjuren har sina porslinskärl. Vi åker någonstans som heter något vackert. Kairo. Vi åker någonstans som heter något vackert. Amerika. Vi dricker iskall alkohol i öknen. Den döda dalen. Den förstenade skogen. Allt syns så mycket bättre där. Älskade. What time is love? Vi drar iväg min älskade till barndomslandet. Filmstaden. Någonstans där vi liknar något, baby. Någonstans där vi kan samla saker. Hitta platser. Bo i rum. Vi kunde dö där, honey. Sida vid sida. I någon solnedgång. Med stövlar och allt. Nu åker vi. Tar båten. The Mayflower. Jag har för mycket tid. Snö kan inte användas till mycket. Det är därför den får ligga där. Den ligger. Den har permission att ligga och dö. Trycka sig mot landet vid så som liksom. Sexuellt är det ingenting. Nästan alla väljer något annat om de vill lägga sig. Var är man om man bara ligger i snön? Var är man? Och ingenting ser. Snart dags för kaffe är det många som tänker när tankarna håller på att ta slut. Till och med i det ögonblicket vägrar herr och fru att ta tag i sina liv och hoppa av. Om jag hade ett eget tåg skulle jag bli tvungen att bestämma mig. Nu åker jag förbi. Mentality, operation is here. Bitch, you get it? Down with a gang, it's straight out homies. And up like the method, that's the way it's gonna be. Now, rappers finna sweat us a 5-minute cassette. So keep with it for a second. Cause, yeah. The mass is getting funky. For sure. I ain't never had that TV. M-A-S-S, the queen of my chest. The mass is getting funky. 49-5. Eller rappa om det som vi upplevde i Sverige, Stockholm. Vi har bott här nästan hela vårt liv, de flesta av oss. Jag menar, men det är klart, man kan känna igen sig om man är i ett annat land också. För att det finns ofta samma problem fast i olika utsträckning. Så att om man hör på vår musik kanske i Tyskland eller i Frankrike eller var som helst kan man känna igen vissa grejer. För att det är samma, man kan dra paralleller, och så här är det här också. Vi är intresserade av musik, jag menar, det kanske kunde varit så här. Det är svårt att få jobb. Jag har ingen fast jobb. Det är jävligt svårt att få jobb. Jag menar, kanske,
om man inte kanske jag skulle hålla på musik, kanske jag skulle gjort någonting som bolag, men det betyder inte att jag skulle göra. Vad vi menar är att musik är ett bra sätt att uttrycka sig på, det är positivt. Jag ska alltid visa liksom förorten som så här, en område där jag bara bor. Antingen invandrare, så här, här är invandrarförorten Rinkeby. Och här säljer de... Här, bra frukter ja, från alla länder. Jag har varit i Rinkeby en gång och köpt lite god frukt, så säger alla. Mm. Det är faktiskt bra frukt. Vi har bra frukt där. Det är som på Östermalm är alla rika. Och i Rinkeby är alla så här, kriminella. Det är typ sån där inställning. Den inställningen är genom media. Och folk som inte har varit här liksom... som inte kommer från Stockholm. Mycket, förstår inte dem. De läser. En mycket bra grej med Rinkebyfestivalen. Det är bäst alltså. Det beskriver allt mycket vattenfestivalen. Vi käkar vår rapfrukost. Sen så när vi har käkat vår rapfrukost då tar vi vår rapbil och rappar in till stan. Är det många som tror, men... Ja, det är droppar på. Bobbling. Vi kommer upp till nu så man inte på så här festivaler och så. Det är ganska många festivaler. Ja, i alla fall de som vet är Storsjöyran uppe i ja, norr någonstans där. Östersund är det. Sen Hultsfred kommer vi köra in. Vattenfestivalen kommer vi köra in. Det är lite allt möjligt. Ja. In the middle, it ain't no fun to be chased on the run. Regardless of the side, choose your weapon. Locate the racist and start capping. Det var egentligen en fortsättning på titeln. Alltså själva låten hette Shoot the Racist and the Area Turns Red. Alltså skjut rasisten så blir marken röd. Men att den blir röd. Då visar man att om det handlar om en färg så är alla samma färg ändå. Röd blod. Folk missuppfattar att vi menar att vi skulle gå och skjuta alla och att vi var rasister och det var en massa med skit. Är det mycket politiskt med rapptexter? Ja, det är mycket politiskt, men rap, alltså, rap finns i allting. Mm. Det finns så många olika stilar, så man kan inte säga att rap är politiskt. Nej, eller. Verkligen. Men vi är väl så här, vi är någonstans mitt emellan. Det finns så här, om man lyssnar på er skiva så är det ganska mycket 70-talskänsla, så här funk. Är det en stor grej för nya plattan? Det är en stor inspiration. Men det där är en stor grej för hiphopen i sen. Den grundades med 70-talsplattan, med två skivspelare. Musiken är funk-influerad, hiphop. Men vi skriver inte några gangster, vi är inga gangster. Eller försöker. Jag är nyfiken, är det verkligen ingen som har bett dig skriva dina memoarer? Alltså inte bara för alla berömda roller du har gjort, också alla berömda män du har levt med. Ja. Vilket borde få en och annan förlagsredaktör på fötterna liksom. Har det jo aldrig... det är nog några som har stått på fötterna så att säga, eller vad jag inte säger nu. Men så tänker jag så här, va, att jag är inte bra på att skriva en grej, men det, sånt kan man lösa. Men jag tycker också att... om man ska berätta om sitt liv, om man ska berätta om de människor man har träffat, man har levt med och det som har hänt och allt uppe. Då har jag den här fåniga
Jag tycker den ärligheten. Då vill jag berätta allt, va? Mm. Inte du vet släta över. Och jag har väl också en liten känsla av att jag skulle vilja sätta en fot i ryggslutet på några. Mm.